Per Skoglund, det är så härligt när du kommer in på lördagen. Man vet aldrig vad som händer. Har du haft en bra morgon? Jag har haft en fantastisk morgon. Ja. Hur har din morgon varit hittills? Ja, den har varit otroligt bra. Vilket väder det var idag, i Mellansverige i alla fall också. Vadå, är det sol ute? Det är sån här riktigt, det är på väg att bli kallt. Det var lite krisp i luften. När man drog in så fick man en känsla av att... Nu är det bra igen. Inte det här fuktäckelvädret. Och så är det inte i Norge idag heller. Och det är vi tacksamma för. Alltså, Norge är ju fantastiskt på många vis. Men det kan också vara rätt uselt när man arrangerar travtävlingar. Men idag ska det vara bra väder i Norge på Bjerkebanan i Oslo där vi kör V75. Vi lånar ut V75 idag kan man säga. Och... Får vi tillbaka? Vad sa du? Får vi tillbaka? Ja. De spelar med oss och vi tar deras pengar, vet du. Okay. Och det är framförallt en häst som tilldrar sig lite större uppmärksamhet för norrmännen. Han heter Ferrari BR. Och den här hästen är stor, han är snygg, han är stark och han är väldigt snabb. Han är faktiskt världsrekordhållare och blir omgångens största favorit idag. Men jag garderar den på mitt nyhetsmorgonsystem. Jag tror nämligen att Sverige kan vinna det loppet. Och sen i gulddivisionen så startar den här som heter Lionel och han har varit med i Prix d'Amérique, världens tuffaste travlopp. Han har varit med i VM-loppet i USA och han körs allt som oftast av en ursympatisk kille som heter Göran Antonsen och tränas av Daniel Redén. Daniel Redén är just nu Sveriges bästa travtränare. Sett till siffrorna. Han har kört in 41 miljoner kronor, han leder tränarligan och han har massvis av bra hästar. Så vi åkte ut till honom för att ta reda på lite om ja, hur året har varit och vad det här kan bero på. I Daniel Redéns stallar finns det superhästar runt varje hörn. Perfect Spirit, Lionel, Propulsion och Delicious för att nämna några. Och så hans nya stjärnskott Konrads Rödluva. Ja, men det är som jag sa, det är så mäktigt för hon har inte haft så lång karriär. Propulsion, han liksom vet man ju att nej, men han ger sig allt och hit och dit. Och det är så mycket nytt och kan hon vara sjuk? Jag har inte bildat med någon grepp än. Och så sådana där lopp hon har gjort nu på slutet. Hon beter sig som hon är 6 år och en tuff hingst. Bara kötta på ut i spåren och sen rundar som om ingenting har hänt. Och så klipper med de där öronen. Alltså. Under 2017 travade Redéns hästar in runt 25 miljoner. I år är siffran uppe i över 41. Så man kan ju verkligen undra vad som skett i år. Det har väl inte hänt så mycket. Jag har fått in rätt typ av hästar. Och många bitar faller på plats. Speciellt att vi har lyckats hålla sjukdomar ifrån oss. Vilket är AO inom det här. Det är väldigt svårt om man får in något litet virus. Man bedriver eftersom man är så... Man har även unghästar i stallet och det blir som ett dagis. Det går runt mycket basilusker i luften och får man in ett virus då blir det jobbigt. Så att vi har klarat oss ifrån det och då har hästarna kunnat tävla på kontinuerligt och då kommer formen vartnan efter. Och sen tror jag vårt koncept och team här ute att vi håller ihop och vi jobbar åt samma mål. Och det tror jag har hjälpt till otroligt mycket. Av alla stora segrar under året är det Konrads Rödluvas triumf på Solvalla i slutet av september som han rankar först. En unga seger, en så pass stor som det var och att vi har haft henne från början så det är klart. Även fast proppen har vunnit alla de där loppen så är det ändå lite att ha haft henne här sedan hon var bebis nästan till. Så det måste jag säga henne. Många kanske trodde att det skulle bli ett mellanår för dig då när Delicious slutade tävla. Så blev det verkligen inte. Nej, det trodde jag själv. Det var väl min tanke när jag kom hem från Frankrike. Det hade varit lite stolpe ut i vissa lopp. Att hur ska vi kunna reda ut det här mot förra året när vi körde in 25-26 miljoner? Det är långt dit och det är en lång väg att gå. Men som sagt, jag ploppar upp nya hästar och det är det som behöver göras för att det ska bli så här bra. Hur är det med Delicious då? Det är så fantastiskt bra. Hon står här bakom längst in i ett hörn där och hon sköter ställningarna här på gården. Hon har nog full koll på Rödluvan som hon tittar inte ut men hon har full koll på de här tjejerna också. Jag tror att hon är som en stor mamma i den här gruppen här i just det här stallet. Hon är chef. Hon är totalt chef. Trots alla framgångar under året är han inte typen som sätter sig ner och njuter. För istället blickar han nästan alltid bara framåt. Jag blickar inte så mycket bakåt. Visst, det har gått bra. Personalen har varit ute och firat första gången i år. Det var igår. Så att, var inte du med?
Jag hann inte. Jag hade ett möte att vara på, så att det är mycket. Men jag skickade iväg personalen och var väldigt glada. Men du själv firar... Det är därför vi ser ingen i stallet idag. Det är helt tomt i stallet. Men du själv firar inte mycket, eller? Och njuter? Mm, jo då, men här i huvudet gör jag det. Ja. Man har väl roligt då och då, men det är inte så att jag går ut och flashar till det. Jag trivs här ute i min miljö i stallet. Trivs du med livet? Verkligen. Kan väl inte säga något annat. Han verkar vara en riktig tänkare. Ja, men exakt. Han funderar, han filosoferar. Han får hästarna att må väldigt bra som det verkar, Daniel Redén. Mm. Nu skäms jag när jag ska visa mitt nyhetsmorgonsystem här. Varför det? Jag vet att det är rätt många som följer det och att jag får skäll när jag inte visar det. Och när vi tittar på det här systemet, då har inte jag med Daniel Redéns häst i tredje avdelningen där jag spikar en annan häst. Ja, jag vet. Ta med Lionel. Men jag tror att den där Global Trust World vinner. Okay. Och sen Normandie Royal, det tror jag blir en sån här norsk segerhäst idag. Missa inte oss 14:30 TV12 och in i TV4 18:00. Ett riktigt stalltips. Vad nära att jag lät det hänga där. Verkligen.